Ja, här har vi ett pass. Klicka där för träningsprogrammet, ni gör det. Det gick bra idag, väldigt bra. Sliten, det gick bättre än förväntat. Här ser vi uppvärmning. Jag körde tre set. Jag gör en liten till grej med skulderbladen. Men vad gäller bänken så vart det tre set på stången. Och när jag ska ha de här passen som jag har, jag stiger upp i vikt lite långsamt. Och starta på min arbetssätt på en lite lättare. Här ser vi uppvärmning också, jag tog lite smalare grepp här och försöker göra lite längre rörelse, komma igång ordentligt med axlarna. Men så kör jag tre set där och lite annat innan då. Och sen kör jag här ett set varta på 60 kilo uppvärmning. Gjorde 20 reps. Känner mig då mjuk och så har jag vilat 2 dagar sedan i fredags. Det är måndag idag när jag kör det här. Och jag känner ju, musklerna är ju väldigt slitna och jag har väldigt dåligt med explosivitet. Men 2 dagar vila helt från bänken gör ändå mycket med musklerna. Så det blev ett set på 60, ett set på 100 här. Och sen kör jag igång arbetssätten. 10 arbetssätt idag. Börja på 140 och jobba upp till 180. Kör 10 hela vägen, så 100 repetitioner vart det. Börja på 40, sen går jag upp då till 50 och så vidare till 60, 70, 80. Och på 80, för vi tittar här på 40, vi kan ta när vi ändå ser. Här känns det inte 100. Känner att här kommer slitigheten liksom i kapp. Här känner jag att okej, mina bröst är inte så fräscha som jag trodde. Utan det är en stramhet som sitter i. När jag tränade under lågsäsong, då skulle det vara väldigt fräscht det här passet. Men jag har kört på liksom som 65 ton bänk förra veckan. Då sitter det när jag kanske ligger på 30-40 under lågsäsong. Så det sitter i och veckan innan dess var också mycket, mycket liksom ton. Så det har varit hårt nu flera veckor i rad. Så här känner jag, men jag vet 160 set vet jag, så här, men här finns det något idag. Här finns det att hämta. Så bara jag håller vilan och inte stressar, och vilan jag håller här de första seten. Jag tror de första 5 seten höll jag en 5 minuters vila. Sen vart den vilan upp mot, jag tror som längst 7 minuter. Så mellan 5 och 7 minuter från set 6. Jag är på 170. Det här setet är slarvigt. Att få lite nonchalant kanske, eftersom 160 kändes bra. Nonchalant också, för jag vet att jag måste inte vara 100% på 170. Så det är lite, det är dåligt. I mitt fall är det inte lika illa som för min teknik. Jag vet att det är dåligt. Jag vet vad jag ska rätta till. Så jag är medvetet nästan inte där 100% teknisk ibland. När ni inte behöver. Men här ser vi första setet på 180. Här känns det okej. Okay. Förra veckan gjorde jag 3 set, 10. Failade fjärde tian, vart 9. Veckan dessförinnan, alltså 2 veckor, gjorde jag 4 tior på 180. Så det jag känner det är liksom att kan jag komma tillbaks efter en ännu hårdare vecka och göra 4 tior, då är det en seger. Det är mitt utgångsläge. 4 är en seger, 4 är också tangerat bädd. 4 tior är det bästa jag gjort på 80. Så det är någonstans målet. Jag tar ett set i taget här. Jag vet att jag ska göra 10 tior. Jag börjar på 140. Jag får höja max en 10 åt gången. Och sen stannar jag på en vikt så jag liksom inte ska fejla. Här ska vi se vilket är set 7 är det. Och då blir ju då set 3 på 180. Så mina stora rediga passar i tyngre t-shirtar har vi allihopa. Jag har faktiskt inte den här tröjan med fäste nu som vi ser Filip i keps där har, utan min fru är så fantastisk flitig, så fort det blir lite halt på bänken och då klarar hon om dem. Så jag har, och då får jag nästan för bra fäste. Så jag undviker dem lite för att jag vill kunna glida in lite i position. Här ser vi 8:e setet och det här blir då set 4 på 180 kilo. Så här går vi då för att tangera och här smäller på bra och som jag sett i alla sätt. När jag kommer till rep 9-10 där, då tappar jag fart, då får jag jobba hårdare, då går det långsamt, då är det inte något klipp. Här ser vi att avtar i farten, här måste jag gå in, låsa in mig ordentligt och fokusera på att trycka ut det. Allting upp ut i stången där. Inte övertygande rep, det är liksom givetvis den utåst, det är klart, men det är inte så man har liksom en stor bank med reps i tanken. Här är vi då, arbetssätt. 9, det är 5:e setet på 180. Sätter jag det här som jag gör, wow, spoiler alert, så blir det liksom, det blir den bästa prestationen jag har gjort på 180 kilo, 5 tior, och det känns bra. När jag är så sliten, jag gör liksom inte, värmer upp för det, så jag gör liksom en 6 på 140, 3 på 160 och sen kör, utan det har varit 10 hela vägen. Och här ser vi sista setet. Och jag gör en 10 här med, alltså 6 tior på 180 kilo. Hade jag inte varit så sliten och vetat att jag har ett hårt pass på onsdag som väntar, så hade jag nog
försökt göra några set till, för jag tror jag hade två set till. Så alltså åtta, jag hade kunnat 80 reps på 180 kilo idag fysiskt. Så det känns lovande. Tack så mycket för att ni tittar. Klicka ifall ni vill supporta mig till VM, så kan det handla om den här länken hos Tyngre, så får jag en hacka. Tack så mycket, ha det bra, hej hej.